Då är det dags att starta igång. Klockan är i alla fall nästan precis 4. Varmt välkomna hit till ett nytt samtal med. Varmt välkomna till Försvarshögskolan, Försvarshögskolans mäss. Och vi som hälsar välkomna är Folk och Försvar och Försvarshögskolans studentkår. Vi ska idag ha ett nytt sånt här samtal med. Jag säger välkommen till er som sitter här inne. Och så säger jag välkommen till er som följer det här på nätet också naturligtvis. Och vill man vara med och kommentera det här direkt och efteråt så använd taggen FOFSEM så hamnar det rätt in i kanalerna. Så varmt välkomna hit ska jag säga. Dagens gäst är vi väldigt, väldigt glada för därför att det är en person som har funnits med i det försvars- och säkerhetspolitiska svenska tänket och i den, hur vi formar den svenska försvarspolitiken i allra högsta grad i sin roll på Försvarsdepartementet och vid riksdagen för att jobba med försvarsberedningens arbete. Det är försvarsberedningens huvudsekreterare Tommy Åkesson. Välkommen hit. Tack så mycket. Och idag så tänkte jag och Tommy att vi ska försöka prata lite grann utifrån tre stycken huvudsakliga områden. Att jag tänkte vi kunde börja med att prata lite grann kring beredningen och beredningens arbete och hur vi ska förstå den, vi som följer den utifrån. Och sen tänkte jag att vi ska titta lite mera på vad det innebär att den nya tidens konflikter verkar te sig vara sådana att man måste också beakta försvarspolitiken utifrån en gråzonsproblematik. Och där både hot och verktyg inte bara är militära utan ett mycket mer komplext system. Och sen ska vi väva ihop det också med en avslutande diskussion kopplat till det här nya totalförsvarstänket och kanske sätta särskilt fokus på det nya civila försvaret. Mm. Så de tre delarna tänkte jag att vi skulle hinna med. Men om jag börjar så här, Tommy. Nu har ni fått det här uppdraget i januari. Mm. Och hur långt i processen har man hunnit komma då? De anvisningar vi fick då av regeringen i försvarsberedningen i januari, då ska vi lämna en slutrapport rörande svensk försvars- och säkerhetspolitik perioden 2021-2025 i maj 2019. Men på det första sammanträdet då så bestämde ledamöterna, politikerna i försvarsberedningen att vi ska lämna en delrapport redan nu strax före jul. Och den delrapporten kommer att handla just om utformningen, inriktningen av totalförsvaret och lite mer specifikt om de civila delarna i totalförsvaret och de ska utformas. Sen efter jul då kommer vi ta tag i det mer militära försvaret och även i säkerhetspolitiken då. Men huvudfokus på de bitarna kommer att ligga efter valet då, för vi har ett val i september nästa år. Och i beredningen så sitter det ledamöter från riksdagens partier och så bereder man det här internt. Hur går liksom den processen till? Arbetet i beredningen, alla partier i riksdagen är representerade i försvarsberedningen. Det är en från varje parti utom från de två största partierna, Socialdemokraterna och Moderaterna, de har tre var. Så det är 12 politiker med. Sen är det sakkunniga experter då från ett antal departement och från Försvarsmakten och Myndigheten för samhällsskydd och beredskap. Jag leder ju sekretariatets arbete och det är vi som håller ihop hela arbetet i beredningen och skriver alla utkast till texter som sedan diskuteras i beredningen. Kärnan i beredningens arbete är att det är en förhandling mellan riksdagens partier. Att finna breda politiska överenskommelser rörande Sveriges försvars- och säkerhetspolitik inför nästa försvarsbeslut. Så den regering som sitter och skriver en proposition till riksdagen vet att de här känsliga frågorna, där har man redan ett brett stöd i riksdagen bland partierna. Det är grundidén med försvarsberedningen då. Så det är en lite speciell arbetsform där man faktiskt tar upp en del frågor innan det kommer till riksdagens bord och där man försöker hitta lösningar och vägar framåt i kontroversiella frågor som kan vara ganska svåra att ta den ordinarie vägen. Mm. För just politikområdet, försvars- och säkerhetspolitik, har man en tradition av långa överenskommelser och stor samstämmighet i politiken. Och samtidigt ser vi idag att vi har en krympande försvarsgrupp som ska komma överens om de ekonomiska ramarna och en bitvis ganska intensiv försvarsdebatt som vi inte alls har haft i Sverige på ganska lång tid. Upplever du att det är samma vågor som går i beredningen? Alltså, jag har första gången jag var med i försvarsberedningen var 2008 som sekreterare och sen var jag huvudsekreterare då i förra vändan 2012 och 2014. Det måste man väl ändå se, det räcker med att läsa tidningen, att försvars- och säkerhetspolitik är mycket, mycket högre upp på den politiska agendan.
Överlag för mig som tjänsteman så är det arbetet enklare. Mm. Det är lättare att föra en öppen diskussion och argumentera för saker från olika experter och sånt. Och föredragningar från olika experter och olika länder och så vidare. Det är enklare att föra den diskussionen nu när det är lite mer uppe på agendan. Så det är klimatet, eller som jag upplever nu, är väldigt annorlunda mot vad det varit tidigare försvarsberedningar. Det är den politiska verkligheten som dikterar det. Mm. För jag tänker också, som process så tittar ni nu på tiden som kommer efter innevarande försvarsbeslutsperiod 2021 och framåt. Mm. Om man tittar tillbaka så var ju du i samma roll i den tidigare försvarsberedningen. Och då skulle man beskriva 2016 till 2020. Mm. Mitt under den processen så inträffar Krim och man gör man får helt enkelt gå tillbaka och säga vi behöver göra om våran beredning i den här frågan. Är det så att försvarsberedningen och den politiska processen, är den för långsam för att kunna hantera en så snabb omvärldsförändring som vi har nu? Ja, det kan man kanske tycka, om det skulle vara väldigt akut försämrat säkerhetspolitiskt läge, och då tror jag faktiskt politiken skulle hitta andra former också. Men generellt sett är det nog inte det som är utmaningen, utan problemet är mer hur vi i den svenska förvaltningen hanterar förändringsprocesser. Vi har en tendens, och det kanske var lite så i förra vändan då, att vi tror att vi kan förutse framtiden. Vi vill fastställa ett scenario exakt hur det ska se ut. Och jag är i grund och botten historiker, jag vill ju hävda att det går inget fortare nu än vad det gjorde förr. Det är bara att vi är ovan som vanligt. Mm. Och ju längre in i framtiden du tittar, ju bredare blir utfallsspektrat. Och med det vill jag också säga att det är lite farligt att låsa för mycket vid specifika hot eller specifika utvecklingar eller specifika scenarion. För en sak är säker, så kommer det inte att bli. Och det var det vi erfor då i förra försvarsberedningen. Vi hade en säkerhetspolitisk rapport 2013 i maj, där vi lyfte fram Ryssland och de utmaningar som fanns. Men det var ingen som förutsåg exakt att de skulle göra det de gjorde i slutet på februari året efter. Det var det inte. Då fick vi tilläggsdirektiv och fick göra en revidering utifrån det. Och det är nog så världen ser ut. Och det innebär att den här typen av strategiska inriktningar, de måste vara ganska breda och ta höjd för att man har en politik eller en säkerhetspolitik som klarar av förändringar. Och att man också skapar då resurser eller förmågor som också kan hantera olika typer av förändringar i utvecklingen, oavsett om det är säkerhetspolitiskt eller mer militärt eller terrorism eller vad det är för någonting. Att låsa vid en utvecklingstrend och säga att 2035 kommer världen att se ut så här, det finns inte många historiska exempel på att någon någonsin har lyckats med det. Nej. Men det ligger gärna för oss, för det är lätt att lägga in ett Excel-ark och räkna ut hur man ska komma fram till lösningar, och riktigt så enkelt är det inte. Om jag passar på när du är här, det är ju inte egentligen beredningens utmaning, men mera processen som sådan när vi formar vår försvarspolitik. Att beredningens underlag ligger ju som grund för försvarsbesluten. Och när vi fattade försvarsbeslutet 2016, då fanns det ju en samstämmighet om att det här är den inriktning vi ska ha, och det är den ekonomiska ram som ska vara tillräcklig. Och det var ju även myndigheterna helt med på att det är den ekonomiska ramen som krävs. Mm. Och nu bara halvvägs in. Mm. Så pratar vi ju om ganska stora procentuella ökningar. Är det ett resultat av att vi inte kunde förutse det i samma resonemang som du hade tidigare? Eller är det så att det inom innevarande beslutsperiod har förändrats så mycket omständigheter som gör att vi behöver den stora ökning som man nu diskuterar? Jag tror det är två saker. Jag menar på att den grundläggande säkerhetspolitiska analysen eller inriktningen som ligger till grund för försvarsbeslutet nu, den är nog liksom konstant. Den behöver inte redigeras i någon större omfattning. Utan däremot är det ju ambitionsnivån. Om vi tar militära försvaret som exempel. Det är ambitionsnivån på hur mycket pengar man vill lägga på försvaret. Och det handlar ytterst om risktagning. Mm. Och där är det väl en del politiker då som på resans gång inte var benägna att ta en så som de uppfattar stor risk som de hade tänkt sig. Och då lägger man på mer pengar då för att minimera risken egentligen. Det är egentligen det handlar om. Så att du kan ju komma fram till en säkerhetspolitisk inriktning eller en säkerhetspolitisk analys som ser ut på ett visst sätt. Sen kan du välja ambitionsnivån ytterst i budgetära termer då, för att hantera de eventuella risker som finns
och inte finns. Och beroende på andra politiska prioriteringar och så vidare. Sen tror jag en sån här omställning som jag ändå varit med om vi jämför med mitt första år i försvarsberedningen 2008 när vi inte fick nämna ordet krig. Fick inte skriva det överhuvudtaget. Det var helt borta från agendan. Den mentala omställningen, den tar nog en tid hos oss alla innan det sjunker in att man faktiskt är inne i en annat paradigm. Mm. Och det kanske är så att en del, det tar något år och så det sjunker in och då inser man att man behöver justera det. Mm. Sen det finns det ju rent praktiska saker, det är att det man beställde 2015 visar sig att man inte pengarna räckte till. Mm. Och de har lagt på pengar för att få det man har beställt, alltså fördyringar om man pratar klartext. Mm. Och det är väl bra att politiken också är beredd att hantera det i sådana fall och var förmögen att faktiskt göra justeringar på vägen. För det är det vi alltid kommer att få leva i. Att sitta år ett och bestämma exakt hur det ska se ut år fem och så ska det inte vara några ändringar på vägen. Det tror jag aldrig kommer att fungera i någon historiskt skeende utan det kommer alltid att vara förändringar. Men det gäller då att hålla styråran så att man går i den riktning som policyn eller politiken ser utan att man tappar riktningen när man börjar justera. För det kan vara farligt då. Mm. Och den centrala riktningen nu som jag tolkar in det är ju återgången till det nationella försvaret och återuppbyggnaden av ett nytt totalförsvar. Mm. Samtidigt så när man pratar om det här nya så konstaterar vi att vi ska skapa någonting nytt i en mycket mer komplex värld. Mm. Och samtidigt så blir liksom totalförsvaret är svaret på kriget. Mm. Men vi ser att hotet mot oss är mycket, mycket mer komplext och kommer vara liksom påverka oss, kunna påverka oss. En konflikt skulle kunna påverka oss i väldigt hög utsträckning även i fredstida sammanhang. Och det är väl den där gråzonsproblematiken som är liksom en utmaning. Hur resonerar liksom initialt, hur resonerar man kring det hos er idag? Ser man det här som ett problem eller finns det liksom givna tankemönster för att liksom förhålla sig till det här? Nej, det finns ingenting givet och i slutändan kommer det vara en förhandling i beredningen. Men rent principiellt så måste man ju bestämma sig för vad totalförsvaret ska vara till för att skydda. Man kan prata om vidgade säkerhetsbegrepp men någonstans i en definition vidgar du ett begrepp till att innefatta allt, då blir det meningslöst. Alltså då är det ingen definition. Då är det allt ifrån lårbensbrott till kärnvapen. Det blir liksom, det ger ingen vägledning. Utan jag tror det viktigaste frågan att ställa sig totalförsvaret, om vi tar det som exempel. Inte rättssystemet eller totalförsvaret. Vad är dess yttersta syfte? Jo, det är att skydda riket mot externa hot som ytterst hotar rikets existens. Det är nog totalförsvarets uppgift. Kriminalitet som inte av den natur att det hotar rikets existens eller i varje fall begränsar rikets självbestämmande i någon större utsträckning. Det är kanske inte primärt totalförsvarets uppgift utan det är då de rättsvårdande instansernas uppgift till exempel. Mm. Och jag tror det är viktigt att hålla isär det här lite grann för annars så blir det det blir ganska meningslöst när vi sitter i försvarsberedningen och ska prata om alla politikområden samtidigt. Liksom, det blir ganska svårt. Men med det sagt så är det ju så att de metoder som idag finns, som vi kan se, de doktriner som finns i vissa länder om hur man ska använda statens samlade medel för att påverka en annan stat. Det är klart, där finns det ju en gråzonsproblematik eller hybridkrig eller om man talar om det helt uppenbart så. Och är man inte förberedd på det, då är det ju antagligen så att en främmande makt kan uppnå sina syften utan att ens tillgripa vapenmakt. För vi är så sårbara så att vi kommer att kunna utsätta för utpressning eller vad det nu är. Eller man gör saker som gör att samhället får sina påfrestningar så att vi inte kan stå emot. Då. Mm. Så det är ju jätteviktigt att man har med de aspekterna och har en helhet. Men det ena utesluter inte andra. Det är det som är lite jobbigt eller ansträngande i den värld vi lever i. Mm. Det är ju inte så att traditionella, konventionella militära hot har försvunnit för att hybridhoten har kommit. Mm. Hybridhoten har kommit uppe på det. Det är både och. Och det är kombinationen av att kunna hota med militära maktmedel och använda andra instrument som ofta ger effekt. Ska man komma ihåg. Så det hänger ihop. Och jag tror inte heller att man alltid, det kan vara som i ett försämrat säkerhetspolitiskt läge där vi hamnar i en situation där de här processerna börjar agera, att man måste se en konflikt eller en säkerhetspolitisk kris som att det måste gå genom en gråzon eller genom ett hybridkrig för att sen gå upp ett vanligt krig. Det bestämmer ju den som angriper.
Om vi är starka på hybridsidan, då kanske inte de har någonting att vinna på att gå den vägen, utan då hoppar de över det, så går man direkt på det konventionella kriget. Det är ju inte så att det måste vara sekventiellt. Men att vi måste titta på hur vi ska hantera den här materien, det är helt uppenbart. Och där finns det ju särskilda utmaningar i den svenska statsförvaltningen med de stuprör som finns då. Men det finns också, upplever jag, när vi har samtal i försvarsberedningen, ganska stor en allt större medvetenhet bland myndighetsföreträdare till exempel om att det behöver göra någonting åt det här. Så att... Jag tänker att det är i Sverige så har vi en lagstiftning som är väldigt definitiv mellan fred och krig. Mm. Och totalförsvaret ska liksom verka i liksom tid av höjd beredskap ytterst. Men och då blir det totalförsvarets ram, och är det då fredstida så ska det vara krisberedskapens ram som ska vara liksom det system vi ska arbeta i. Och där finns det då ändå en diskussion kring att det där antingen eller perspektivet är liksom en utmaning. Så då tänker jag att min fråga till dig blir, hur bygger man förmågor oavsett vilket system som man kan flytta? Så att man bygger upp militär förmåga som kan nyttjas i den fredstida kontexten och vice versa. Det där är en viktig fråga som försvarsberedningen har haft redan en hel del diskussioner om hur det ska hanteras. Då. Jag skulle vilja nyansera lite grann. Alltså, totalförsvar ytterst är ju att förbereda riket för krig. Det vill säga, det är kravställningen. Men regelverket är ju inte uppbyggt att det måste vara krig. Om vi tar beslut om höjd beredskap. Per definition kan ju det fattas av regeringen och bör fattas av regeringen innan det blir krig. Självklart. Att genom att höja beredskapen och fatta beslut om höjd beredskap så ska vi få en sån försvarsförmåga så att man avstår från att anfalla Sverige. Alltså Sverige under andra världskrig, vi hade höjd beredskap under hela andra världskriget, det var aldrig krig. Så att det måste man också komma. Och det finns också en del i regelverket, det regelverk som faktiskt finns kvar från kalla kriget då, som inte heller är så där svart eller vitt. Det finns instrument för regeringen att fatta beslut om beredskapshöjande åtgärder utan att besluta om höjd beredskap till exempel. Man kan, om man tar pliktdiskussionen, man kan kalla in totalförsvarspliktig personal för beredskapstjänstgöring om beredskapen kräver det. Och det är inte definierat vad det är för någonting. Det kan vara beredskap mot hybridhot, rent teoretiskt då skulle man kunna tänka sig. Så det är inte riktigt så att det är solklart, och höjd beredskap är inte lika med krig. Men däremot är kravställningen är mot kriget. Och det tror jag är viktigt att hålla fast vid att ha kravställning mot kriget, för att när man börjar titta på många av de kriser vi har haft i krisberedskapen de senaste åren och särskilda händelser och sånt, alltså jämfört med ett krigsscenario är, man får ursäkta, det är ganska marginellt. Det är väl en fredstida kris jag ser som kan likna krig, och det är ju kärnteknisk olycka, alltså härdsmältat kärnkraftverk. Alltså ett krig ställer så otroliga krav och sådana enorma anspänningar på samhället, så att det måste man titta på hur man ska ställa krav på det. Utifrån de premisser kriget har idag, givetvis. Det är inte den stora invasionen vi talar, men ändå, det kommer lokalt att vara ganska ansträngande. Och när man har gjort det så kan man titta, ja, men om vi ändå gör det här, har inte det här någon, skapar vi nu inte förmågor som, om vi vrider lite på det här, så kan vi använda dem även i den fredstida krisberedskapen för att släcka skogsbränder. Och det är klart att det måste vi ju titta på, så vi får en mer användning av de resurser vi nu plöjer ner i det som ska möta det yttersta och värsta scenariot då. Så måste vi få det. Och det gäller ju att det blir en sömlös övergång från krisberedskap till totalförsvar då, någonstans på vägen. Men där tror jag vi har en ganska bra diskussion i försvarsberedningen just nu om också hur vi ska stärka krisberedskapen genom de satsningar nu som antagligen kommer att bli av då på det civila försvaret framförallt. Men även det militära försvaret. Det här ska man komma ihåg är en av anledningarna till att vi införde anställd personal i Försvarsmakten. Det är för att ha någon form av militär förmåga färdigutbildad och disponibel i fredstid. Utan att man måste liksom vänta på att värnpliktskullarna ska vara utbildade. Så den här frågan är ju inte ny. Det fanns ju även i det förra försvaret med internationell inriktning. Det gick ju inte att skicka värnpliktiga till Afghanistan, utan de var tvungna att anställa soldater. Så att det påminner om det också. Det finns ju en sån aspekt då. Men jag tror att tittar man och vrider och vänder på det, är lite innovativ med det regelverk vi har, så finns det förutsättningar att hitta den här övergången, den här sömlösa övergången, det tror jag. Regelverket på den högre nivån är ganska luddigt. Och det finns en anledning, det är för att regeringen ska ha en möjlighet att faktiskt
utifrån en situation vi inte känner till hur den kommer att se ut, göra sin egen tolkning för att kunna vidta de åtgärder som den anser krävs. Då. Mm. Men om man flyttar ner en nivå då, så är det ju också så att totalförsvaret är ju också ett försvar som i första hand utgår från liksom statsperspektivet med statsgränsen som liksom där, börjar försvaret i någon mening. Medan krisberedskapen bygger ju från ett underifrånperspektiv med ett geografiskt områdesansvar i kommunen och där ska man bygga upp liksom en robusthet och så. Hur får man det här att, liksom, att samtala med varandra och börja bygga upp? Det där är intressant att ta upp, för det där är en av kanske mest, från ett teoretiskt perspektiv, mest intressanta frågorna i hela diskussionen. Ytterst är det så att krisberedskapen på något vis tar ju utgångspunkt i individens säkerhet i någon mening. Medan totalförsvaret när det handlar om rikets existens, den tar ju utgångspunkt i statens, eller ja, samhällets, rikets existens, och där individen ju tonas ner ganska mycket. Mm. Alltså pliktlagstiftningen, den är ju ganska kraftigt ingrepp i den personliga integriteten, och annat kan man ju inte säga. Krigstjänstgöring med plikt till exempel. Mm. Så att där är en, på ett teoretiskt plan, en motsatsförhållande. Samtidigt i totalförsvaret och den civila delen av totalförsvaret så kommer det att finnas en struktur, och jag tror att mycket av det arbete som görs i planeringen i fred, och ännu mer då om det är så att vi bör aktivera någon form av den här förmågan, den kommer ju ligga i lokalsamhällena. Mm. Och jag tror det är också en jätteviktig del i att engagera medborgarna i totalförsvaret. Alltså att man har en uppgift, att man i varje fall tänkt igenom att var ligger mitt skyddsrum någonstans. Mm. Jag anmäler mig frivilligt att vara skyddsrumsombuden som låser upp dörren och ser till att skyddsrummet går att använda och sådana saker. Att man får, och det kommer ju vara väldigt, väldigt lokalt. Det kommer ju vara nere, i det här exemplet jag tog nu, så kommer det vara nere på kvartersnivå egentligen. Mm. Enskilda bostadsrättsföreningen kommer man ju hamna på. Det, och i den meningen kommer individen ha en roll. Men totalförsvaret och möta ett ytterst kunna möta ett väpnat angrepp, eller i varje fall vara krigsavhållande så det inte blir ett väpnat, men ytterst har förmågan att möta ett angrepp. Det är ju en kollektiv ansats, det kommer man ju inte ifrån. Mm. Och regelverket är ju ganska kollektivt och sätter statens intressen i första rummet, så är det ju. Men det finns ju principiellt en spänning där, det gör det ju onekligen. Ja, och ytterligare dimensionen av att statens intressen inte nödvändigtvis överensstämmer med de privata intressena som är de som till stor del äger samhällsfunktionaliteten. Och det är ju kanske en av de delar som skiljer sig mest jämfört med det totalförsvar som avvecklades då kring år 2000. Det är att idag ser samhället väldigt, väldigt annorlunda ut när det gäller ägarstrukturer, när det gäller infrastruktur, leverantörer av tjänster och så vidare. Och det är också så, även inom den statliga sektorn som ju i mångt och mycket är väldigt mycket mindre, så är den har ju inte samma redundans. Det finns ju inte lika mycket folk, utan det är väldigt, väldigt slimmat överallt. Och det ställer ju särskilda krav på hur man ska hantera det här. Samtidigt, i någon övergripande mening, så ligger det ju även i näringsidkarnas och det privata näringslivets intresse att svenska staten fungerar. Och att svenska staten finns. Och att vi har en rätt stat. Mm. Och att det är Sveriges riksdag som beslutar om lagar, inte någon annan. Mm. Så det borde ju finnas också en form av självbevarelsedrift även på den sidan. Och tillse att vi inte hamnar i en situation att det inte är Sveriges riksdag som beslutar om lagar. Någonstans då. Mm. Men du tänker att det intresset kan troligen finnas. Men samtidigt så pratar man om det här med att det måste finnas avtalsreglerat, tydligt prioriterat, ekonomiska incitament och så vidare. Och där liksom strukturerna måste finnas. Ja. Alltså, totalförsvaret kommer ju till vardags, så länge vi inte hamnar, Gud förbjuder, den situationen att vi aktiverar, kommer ju vara en planeringsprocess. Och där kommer ju de här frågorna, och där är det ju mycket som står kvar. Vi har precis börjat med det. Mm. Där behövs det ju en tydlighet. Vad är det vi ska klara? Hur länge ska vi klara av att leva i en situation med kraftigt försämrad samhällsfunktionalitet på grund av cyberangrepp eller ännu värre konventionella angrepp? Hur länge ska vi klara av att leva i en situation där riket är i krig med strider på Sveriges territorium? Mm. Sådana frågor måste man svara på, för det blir viktiga ingångsvärden då i planeringen för alla, från kommuner och via stora företag eller ICA-handlare eller någonting för att hitta det här. Mm. Och det kommer ju också dessutom att skilja väldigt mycket mellan olika delar av landet. Mm. Det kommer inte vara så att man kan skapa för kommunerna till exempel en modell och så ska alla kommuner se likadant. Alltså Stockholms stad är väldigt, väldigt annorlunda mot Östersund eller Åre eller något sånt. Alltså det är en väldig skillnad. Mm.
Och det måste man acceptera. Och det måste också då på något vis synkroniseras vad det är för förväntningar som finns i olika delar av landet eller i olika områden. Då. Mm. Och då tänker jag att Försvarsmakten pratar om i olika scenarier, men man pratar inte om så hemskt lång tid som man ska på egen hand kunna hantera ett väpnat angrepp. Livsmedelsförsörjningen, så konstaterar man att där finns det inga tydliga inriktningar, och då kommer man vara förlitad till att det är det som finns på hyllorna eller i skolköket. Medan bränsleförsörjningen, energiförsörjningen kanske har en mycket längre tidshorisont på 3 månader eller hur det nu ser ut. När kan vi förvänta oss att den där inriktningen kommer komma? För det känns som att det är många som efterfrågar den. Jag tror att den övergripande inriktningen, tror jag att det är Försvarsberedningen i den här rapporten som kommer att ge ett brett politiskt konsensus. Och det handlar ytterst om pengar. Mm. Man kan ju tycka att man ska kunna vara helt isolerad i 3 år. Det kommer att kosta ganska mycket, och jag tror inte vi kommer att hamna där då. Mm. Men lägga någon rimlig nivå. Det har ytterst att göra med trovärdigheten i totalförsvaret och totalförsvarets huvuduppgift, det vill säga vara krigsavhållande. Mm. Om vi inte har en trovärdighet att vi klarar av en situation med stora anspänningar eller för den delen krig, då blir ju inte totalförsvaret trovärdigt gentemot den potentiella antagonisten. Då spelar det ingen roll hur många pengar vi lägger på JAS-plan och ubåtar och sånt, om inte liksom hela systemet är trovärdigt. Mm. Och jag skulle vilja lyfta fram en annan sak som är jätteviktig. Det är försvarsvilja. Att de som bor i Sverige faktiskt tror att det går att försvara Sverige. Om vi skulle hamna i den situationen. För finns inte den, då är det inte heller någon stor idé att lägga pengar bara på militära eller civila försvaret. Och det måste då också byggas upp en medvetenhet vad det är för förväntningar som kommer att ställas på den enskilde. Eller vilka umbäranden en enskild kommer att vara med om. Så man inte upptäcker det när det händer. För då kan man bli lite lätt panikslagen. Mm. Hamnar vi i en situation med ett väpnat angrepp. Då kommer ju liksom inte vardagen att vara som vanligt. Det är troligt. Det kommer inte att vara det. Utan det kommer nog att vara ganska tufft. Och det kommer nog att handla mer om överlevnaden. Än att ha det trevligt. Mm. Tror jag. Mm. Och jag menar, är man mentalt förberedd på en sån situation. Då klarar man ju det under en viss tid. Men när man inte mentalt förberedd på det, då psykiskt pallar man ju inte då. Mm. Så det tror jag är en jätteviktig sak kopplat till försvarsvilja och folkförankring eller vad vi nu väljer att kalla det för någonting. Ja, ett väldigt, liksom, som jag själv är väldigt intresserad av, det är ju det psykologiska försvaret. Alltså hur vi ska kunna motstå den här. Dels måste vi ha kunskapen och förståelse för att världen ser annorlunda ut och vi har fattat de här politiska besluten och att vi inte längre är en isolerad neutral ö som står utanför omvärlden. Det behöver vi få kunskap om, vi som medborgare. Och sen behöver vi då dessutom ha en motståndskraft för att motstå påfrestande, påverkan eller vad det nu är. Liksom. Och här finns det inte heller så hemskt mycket att ta på idag. Nej. Hur man ska liksom förhålla sig till det här. Och jag tycker att åtminstone vi som bor i Stockholm som fick den här Hesa Fredrik-signalen här under sommaren. Det är ju ett uppvaknande av att vi har inte den kunskapen. Nej, alltså det informationsarbetet tror jag kommer att vara jätteviktigt. Jag ser det ju som att Försvarsberedningens rapport, även om det kommer att vara en tämligen omfattande lunta, misstänker jag, är ju en del i den här informationsarbete. Det finns alltså en pedagogisk aspekt av Försvarsberedningens rapport som kommer nu i december. Inte bara rent, vad ska vi säga, konkret att de här ambitionerna, utan det finns ju också ett första steg att börja sprida information om vad är det vi ser framför oss, hur det ska se ut. Och det gäller ju också i gråzonen då givetvis. Om vi tar cyberangrepp till exempel. Man måste ju vara mentalt förberedd. Cyberangrepp, vad kan det innebära? Vad kommer det innebära för mig personligen? Och kombinationen av olika instrument som direkt eller indirekt är en del i en påverkanskampanj till exempel. Mm. Det är klart att en motståndare eller en antagonist som förbereder att göra någonting så att svenska regeringen ska gå deras ärenden eller inte fatta beslut om någonting eller ge upp eller vad det nu är. Eller förbereda ett väpnat angrepp. Mm. Det är klart att den har ett intresse av att få igång en diskussion där medborgarna väljer sig mot staten. Mm. Varför staten inte förser dem med det de kan förväntas att det ska förses med. Mm. Och det kommer ju vara jättesvårt. För vi har ju ett fritt samhälle där vi ofta är kritiska mot, inte minst makten. Vilket är ju liksom naturligt och rätt. Mm. Men
någonstans riskerar det där att bli en fara för oss själva också. Mm. Om man inte är mentalt förberedd att ja, nu är det så att nu fungerar inte internet och nu fungerar inte det här, men det är liksom så det är. Mm. Jag dör inte för det, jag har ju mat. Mm. Om man har mat. Mm. Mm. Ja, men alltså, så man måste mentalt förbereda sig. Det inte blir... Jag tror det är lätt, som det ser ut nu innan vi inte är förberedda, att man kan piska upp ganska mycket stämningar om olika saker. Som om man tar ett steg tillbaka så är det väl inte hela världen. Mm. Lite sådär när folk blir upprörda för att tunnelbanan har kommit för sent en minut. Mm. Du förstår vad jag menar. Alltså det, och därför tror jag det är jätteviktigt att alla, att medborgarna är mentalt förberedda vad det kan hända. Då kan man ta det lite mer lugnt när det kommer och inte bidra i den här upphetsade stämningen som kan vara en fara för oss själva. Då. Samtidigt tycker jag också att man kan lägga på rastret av att i krisen, i påfrestningen under flyktinghösten eller under efter terrorattentatet i Stockholm, då ser vi ju den motsatta effekten, att människor spontant engagerar sig, att det finns ett väldigt, en väldigt, väldigt stark gemenskap i samhället som även om vi har i dagligdags svårt att enas kring liksom identiteten eller Sverige eller svenskheten eller flaggan eller vad det nu är det som samlar oss som nation. Så i stunden så verkar det ändå finnas en väldigt sån stark kraft. Ja, och där tar du upp en sak. Det är en sån sak som jag tror är viktigt att ha med sig, att vi ska inte räkna bort allting utan jag tror det finns i mångt och mycket en ganska stor sammanhållning i det svenska samhället att stå upp för de grundläggande värderingarna och vårt samhälle och sådant där då. Och så det är ju liksom en viktig parameter. Jag tror också det gäller inom andra områden. Jag är inte så säker på att vårt samhälle i alla stycken är mer sårbart än vad det var på 80-talet. Mm. Jag är inte alls säker på att det är så i alla områden. I vissa områden är det så, men jag vet inte, jag kan inte teknik, men jag misstänker att mobiltelefoni med vissa mindre åtgärder är ganska, så länge det inte är helt förstört, och ganska robust informationssystem jämfört med liksom koppartråd och manuella telefonväxlar som fanns då fram till 60-talet. Alltså det finns ju delar i vårt samhälle som också är i någon mening en fördel och en styrka. Så att man inte bara målar allting i svart och tror att vårt samhälle är så sårbart. För jag är inte säker på att det alltid är så. Som folkbildare, om man får liksom ge sig själv det epitetet, då står man ju inför den där utmaningen att å ena sidan upplysa om den här liksom negativa trenderna och det som vi ser förändras och som kommer att påverka och kommer att påverka oss. Och samtidigt göra det utan att vara alltför alarmistisk. Mm. Och kunna belysa de här också väldigt positiva, starka tendenserna som visar att vi faktiskt som samhälle ändå verkar klara oss förhållandevis bra när krisen är ett faktum. Ja, och ser man ett exempel inom sjukvården, den läser vi dagligdags i tidningar om problemen som finns i sjukvården och sånt. Och det säger ingenting om, jag är ingen expert på sjukvård, men jag kan ju bara konstatera att antalet läkare per capita i Sverige idag är högre än någonsin. Jag menar, någonting positivt måste det vara det. Det är mycket fler läkare per capita idag än vad det var på 60-talet. Mm. Vi är ju ett rikare samhälle. Alltså, samhället har mycket mer resurser om man räknar pengar idag än vad det bara var för 20-30 år sedan. Mm. Så att det finns ju också liksom styrkor i det samhället var som jag tycker man ska faktiskt lyfta fram i utarbetandet av det nya totalförsvaret. Då. Mm. Både för gråzonen och ytterst då för det väpnade angreppet och kriget. Då. Mm. Jag har några avslutande tankar som jag tänkte vi ska också hinna med. Nu ser jag att klockan har börjat närma sig slutet. Så då tänkte jag att 2020 så planerar man för en stor totalförsvarsövning. Mm. Nu har man precis eller genomför i dagarna Aurora och den stora försvarsmaktsövningen, och sen så finns det ett antal olika inom olika samhällssektorer stora övningar som pågår och som kommer pågå. Men det, på ett eller annat sätt så sätter jag i alla fall stor förväntan till den här totalförsvarsövningen 2020. Hur stor del av totalförsvaret kommer kunna vara med och öva då? Ja, vi vet ju inte riktigt hur totalförsvaret ser ut då, men det kommer ju då utgå från den inriktning som nu gäller. Mm. Förhoppningsvis kommer man att kunna anpassa lite efter de förslag som försvarsberedningen lägger, men formellt sett är det så att det ska börja gälla från 2021, så att det är lite så. Och jag tror inte det viktiga är liksom om vi aktiverar totalförsvaret och innehåller det x antal 100 000 människor och hur många av dem övas. Det tror jag inte är det viktiga. Jag tror det viktigaste är att komma igång med övning och framförallt öva ledningsstrukturer.
och beslutsstrukturer. För att precis som vi pratar om medborgarna och deras medvetenhet, så måste ju chefer på olika nivåer bli medvetna om vilka beslut som förväntas tas. Mm. Och det gäller ju från statsministern och neråt egentligen. Mm. Och det tror jag är jätteviktigt i den här övningen, att man faktiskt får en möjlighet att träna ett antal människor i en struktur som är gjord för det här, och där man faktiskt spelar upp ett antal beslutstillfällen när man måste fatta beslut. Mm. Och en sak som utmärker, tror jag, och så har det väl varit även under övriga, eller under 1900-talet, sådana här kriser, det är ju att fatta beslut när man har dåliga underlag. Mm. För en sak är säker, hela gråzonsproblematiken går ut på att förvirra oss. Att vi ska sitta och vänta tills vi har en perfekt beslutsunderlag när vi fattar beslut, då fattar vi beslut 2 år efter kriget är slut. Mm. Alltså, och det är ju något som förvaltningen generellt är ganska dålig på. Man vill ju alltid ha mer underlag innan man liksom fattar ett beslut. Och krishantering och den här typen av extrem krishantering, den är ju tyvärr så att det är bättre att fatta ett beslut tidigt på lite dåligt underlag att ta i, än att vänta och fatta ett beslut när det är för sent. Och så det tror jag är en viktig sak, i att öva ledningsstrukturer och beslutsfattare. Tommy, stort tack för ett mycket, mycket spännande samtal. Stort tack! Jo, tack så mycket!